Vi är en klass som går i FI-5 på Klarstorpsskolan i Stockholm. Vi arbetar mycket med trafik i skolan. Och då använder vi oftast materialet vi får av skolbarnens trafikkalender. Vi brukar delta i deras månadsaktiviteter och göra inlägg i trafikbloggen. Och på hemsidan hittar vi en massa annat kul som handlar om trafik. Vår skola samarbetar också med Trafikkontoret som bland annat jobbar med att få så många som möjligt att gå och cykla till skolan. I trafikkalendern finns det teman och aktiviteter som passar för både yngre och lite äldre barn. Dessutom är det anpassat efter årstiderna. Deras material gör att det blir roligt att arbeta med trafikfrågor. Och nu har vi i vår klass provat ett nytt sätt att jobba med trafik. Det går ut på att trafik finns i alla ämnen, från historia till geografi. Vi ska visa er, men först ska Mats Gummesson från Trafikverket berätta mer. Trafikfrågor tycker jag ska breddas till att inte bara behandla trafiksäkerhet utan även andra områden som hur man rör sig i trafiken, hälsa, miljö och så vidare. Trafikfrågor tycker jag kan ingå i lärandet för hållbar utveckling där man med ett ämnesövergripande arbetssätt involverar olika ämnen i arbetet. Så här gjorde vi i vår klass. Vi valde ett tema som vi skulle arbeta runt. Vad är trafik för er? Vad tänker ni på när jag säger ordet trafik? Ville? Bilar, flygplan. För att få allt fler att gå och cykla så kunde vi försöka göra en roligare miljö att gå och cykla i. Om man åker bil så förorenar det naturen. Men det var svårt att bestämma sig. Vi diskuterade vad vi tyckte om trafiken. Då kom förslaget. Kan vi inte jobba med säkrare skolvägar? Har ni någon idé vad vi skulle kunna göra för att vidare jobba med den här frågan? Så vi delade in oss i 5 grupper för att se problemen från olika håll och i olika ämnen. Hej, vi är den svarta gruppen. Vi ska titta lite på hur det var förr. Vi ska försöka gå tillbaka i tiden och se vad som har förändrats här runt skolan. Har det blivit mycket mer trafik? Vi ska titta hur barnen tog sig till skolan förr. Det första den svarta gruppen gjorde var att intervjua Claes som jobbar på skolan. Han gick här på skolan när han var liten och bodde i närheten. När man cyklade till skolan, hade man hjälm då? Nej, var ingen av oss som hade hjälm. Det var inte någon som använde hjälm när de cyklade. Jag tyckte att det var ganska spännande att höra hur det var då. Till exempel, han berättade att man kanske gick själv till skolan andra dagen. Förr i tiden, till exempel när Claes var liten, så använde man inte säkerhetsbälte och det fanns inte airbag. Jag tyckte att det var rätt så coolt. Det gick dubbeldäckare på Lillässingen, bara runt där. Men vi ville ha mer fakta. Till exempel hur många fler bilar det blivit i Stockholm de senaste 20 åren. Jag och Linnea ringde bilregistret och frågade hur många fler bilar det har blivit här i Stockholm. Hej. Vi skulle vilja veta hur många bilar som var registrerade för 20 år sedan i Stockholm och idag. I början av 1991 fanns det knappt 600 000 bilar registrerade i Stockholm. Okay. På 20 år hade det blivit 200 000 fler bilar. Det är lite svårt att få in så himla mycket bilar runt om parkeringsplatser. Hur förbättrar vi barnens trafiksäkerhet? Här är ju olika färger. Mm. Så bilpassagerare lila. Sådär. Ja, just det. Hade det blivit fler olyckor med barn inblandade? Statistiken vi hittade visade att trots att bilarna blivit fler så har olyckorna blivit färre. Ja, det var lite så här konstigt. Om det är mer bilar så är det väl mer som liksom bilar som är på vägen. Så då är det mer risk att människor dör, tyckte jag liksom. Som ni märker så letar vi hela tiden information från vår egen vardag och miljö. Vi kan se vad Claes Tingvall som är trafiksäkerhetsdirektör tycker om det. Sättet att bedriva trafikundervisning på har förändrats väldigt mycket under årens lopp. Att kunna regler, det vill säga de vuxnas regler, är inte sättet att öka säkerhet för barn. Utan sättet att öka säkerheten för barn är ju genom att barn förstår trafiksystem. Att vi som vuxna förstår vilka förutsättningar som barn har. Och att vi gradvis kan överföra en kunskap till barn där de så småningom kan mogna till trafikanter. Just det! Man ska lyssna på barn.
Så jobbar även de på trafikkontoret. Ja, vi på trafikkontoret jobbar tillsammans med barnen för att göra det så bra som möjligt för dem. Vi samarbetar med skolorna och föräldrarna när det handlar om barnens skolvägar och hur de tar sig till och från skolan. När det handlar om att bygga om runt skolorna, nya vägar, nya bostadsområden, så låter vi också barnen påverka. Nu fortsätter vi att se vad den gröna gruppen har gjort. Hej! Vi är den gröna gruppen och vi ska titta lite på miljön och skolvägen. Till exempel varför det är bättre att gå än att åka bil och bli skjutsad av mamma och pappa. Vi började med att leta efter olika experiment där man kunde mäta avgaser. Vi hittade ett på nätet som var på engelska. Det vi inte förstod lät vi Google översätta. Med hjälp av den här kartongbiten och tejp ska vi försöka fånga avgaserna. Häng med! Vår skola ligger vid Essingeleden och det finns nog en hel del avgaser här. Så vi kommer nog att hitta något på tejpen. Nu har det gått en vecka. Vi ska titta i mikroskop om det finns några avgaser på tejpen. Jag trodde inte att något skulle fastna på tejpen. Vi tog loss den och så tittade vi i ett mikroskop som var kopplat till datorn. Efter att ha ställt in mikroskopet kunde vi tydligt se resterna av avgaserna. De såg ut som bara smuts. Bara utan smuts. Lite konstigt. Man andas in så här saker som man inte ser. Det känns lite läskigt att andas in avgaspartiklarna. Vi i röda gruppen ska undersöka hur viktigt det är att gå till skolan. Om det verkligen betyder något för skolelevernas hälsa och hur man kan få fler att röra på sig. Nu ska vi prata med skolsyster om det är bra för hälsan att gå till skolan. Vår skolsyster kan ganska mycket om hälsa och att det är viktigt att man rör på sig. Minst en timme per dag behöver barn och ungdomar vara fysiskt aktiva. Så har man en kvart i skolan, ja, då får man hälften av den motion man behöver genom att gå. Leder och muskler får röra på sig och får en smörjelse. Hur långt man har till skolan kan man ta reda på genom att mäta på kartor på internet, till exempel en Niro eller Google Maps. Men röda gruppen hade en bra grej till. De hade stegräknare. Jag går ungefär 1200 steg till skolan. För att veta hur långt man egentligen gått måste man först mäta ett steg. Vi mätte från tå till tå. Och sen så kollade vi hur många steg jag tog i genomsnitt och räknade ut hur mycket jag gick på en dag, en vecka och på ett år. Om man använder stegräknare och gör det som en tävling, då kanske det blir roligare att gå. På en vecka går jag ungefär 6 kilometer och på ett år går jag ungefär 24 mil. De här eleverna har jobbat tematiskt eller med olika områden. De har undersökt, de har samlat fakta, de har tagit in faktan och de har bearbetat den och sammanställt den och reflekterat kring den. Genom att de har arbetat med trafikfrågor på detta sätt så har de också möjlighet att sätta in kunskapen i ett sammanhang som bildar då en helhet för eleverna. Hej! Vi i blågruppen ska kolla på läskiga ställen. Alltså ställen där det kan hända olyckor. Och vi ska se om vi kan göra något åt det. Vi tog bilder på det bara för att visa liksom, det här är ett farligt ställe, man ska vara försiktig här och sånt. Vi kollade vid ett övergångsställe som inte hade trafikljus. Hur många bilar det var som inte stannade och hur många bilar det var som stannade. 4 av 9 stannade inte. Det tycker jag är dåligt. De flesta som åker i trafiken, de har ju väldigt bråttom när de åker. Så de tänker inte på det. Man går över ett övergångsställe så bilen har stannat och åker väldigt snabbt bakom en. Barn har inte så brett synfält. Vi kan inte så mycket om trafik så trafiken måste anpassa sig efter oss. Det är nästan hälften av den som inte stannar om man skulle göra ett stapeldiagram.
gula gruppen ska titta på attityder. I undersökningen såg vi att trots att alla vet att det är viktigt med reflexer och hjälmar så används de inte alltid. Man kanske vill vara tuff. Men vi ska visa att man kan vara tuff ändå. Vuxna brukar inte göra så mycket. De brukar bara gå förbi. Eller så frågar de hur mycket det kostar. Nu ville de flesta ha en reflex när vi delade ut. Men hur kan man göra så att fler vill synas i trafiken? Vi designade om kläder så att de fick reflexer på sig och fortfarande var snygga. Nu ses man väl! Jag gjorde ett pannband. Det blev väldigt bra. Och jag tänkte att man kan ha på sig sådana. Man kan ju göra det hemma också. Man kan göra reflexer mer roliga genom en smiley. Så nu är det väldigt viktigt att man har reflexer. Fast kanske inte alla folk fattar det. Utan de tror att bilarna har tillräckligt bra strålkastare för att de ska se om man går. När vi hade gjort färdigt våra grupparbeten bjöd vi in trafikkontoret. De planerar trafiken och jobbar även för att göra skolvägarna säkrare. De kom till vår skola för att titta på vad vi har gjort. Och vi fick möjlighet att berätta vad vi tyckte de skulle ändra på. Det har varit jättekul och intressant att få se och titta på och diskutera det som eleverna har jobbat med när det handlar om trafik. Och nu ska vi på trafikkontoret ta med oss det här och fortsätta jobba för att få fler barn att påverka och fler barn att cykla och gå till skolorna. Det känns bra när vuxna är intresserade av våra förslag och lyssnar på oss. Vi hör vad Claes på Trafikverket säger. Vi kan göra mycket i samhället för att öka säkerheten och inte minst för barnen. Men det innebär att vi måste ändra sättet vi bygger vägar och gator, våra fordon, våra sätt att följa reglerna, alltså alla vuxna som ska följa regler ut i systemet. Och det kommer att hända väldigt mycket. Men det kräver ju att vi alla är delaktiga, inklusive att barnen är delaktiga i att utforma hur framtiden ska se ut. Och under vårt projekt har vi kommit fram till massor av förslag. Mer cykelvägar. Sätta mer trafik och ljus där det inte finns. Genom att bygga fler cykelbanor kanske folk inte blir rädda för trafiken. För att få fler åka buss skulle inte kosta något. Och fler roliga skolvägar kan ju få fler att gå till skolan också. Och vi i vår klass tyckte det var jättekul att jobba med trafik i flera olika ämnen. Jag tycker trafik går in i matte, svenska, för vi brukar få skriva svenska uppgifter om trafik. Jag tycker om att leta på internet och söka på Google. Du går in i alla ämnen. Hälsa också. Vi använder bland annat skolbarnens trafikkalender. Det är ett bra material för att jobba ämnesintegrerat. Vi använder den nu för att skriva berättelser, använder bilder ur den, använder den i matematik som almanacka och till olika miljöfrågor och experiment. Hoppas att ni har fått nya idéer att jobba med trafik på er skola. Titta gärna på handledningen som hör till filmen. Den finns på www.trafikkalendern.se. Hej då och lycka till!